Popcorn mellan tänderna. Idag ska vi prata om att titta på film digitalt. Jag vet inte, Sara, är du en sån här som gillar att gå på bio? Eller är du en hemmafilmstittare? Vet du, jag är både och. Jag älskar att se film och det gör jag helst hemma, men lika gärna på bio. Så det är lite svårt att välja där. Ja. Jag skulle gärna, jag ser mig själv som en biobesökare, men i praktiken så blir det ganska mycket hemma. Men det är också trevligt. Ja, men det är jättemysigt. Ja. Man kan ju få en sån här fin hemmabiomiljö som jag har här. Precis, popcorn. Exakt. Kuddar, mys, Ove. Man har ju ganska länge kunnat låna DVD på biblioteket och kolla på film hemma. Men sen förra året så kan man också använda bibliotekets streamingtjänst, Cineasterna, för att titta på film. Ja, men kan inte du berätta mer om den? Ja, absolut. Jo, men Cineasterna är ju faktiskt busenkelt att använda. Det du behöver, det är ju ett lånekort på Sandvikens folkbibliotek eller något annat bibliotek i Helge. Du behöver en dator med internetuppkoppling eller annan mobilenhet med internetuppkoppling. Och sen kan du kolla på film. Ja, that's it. Supersmart ju. Supersmart. Bra. I dagsläget kan man låna 10 filmer i månaden. Och det finns ju en hel del att välja mellan. 2700 filmer ungefär. Okej. Okay. Okej, men hur väljer man mellan dem då? Ja, det är ju det som är grejen. Ja. Det här tror jag är mitt stora problem som när man ska använda streamingtjänster. Urvalet. Hur gör man precis, urvalet? Hur gör man? Ja. Ja. Som inte känns helt matt. Mm. Har du några bra tips? Ja, det har jag ju för sig. Precis. Ska jag köra några favoriter? Ja, men gärna. Årets guldbaggevinnare, Then We Danced, den är ju helt fantastisk. Film som utspelar sig i Georgien och bjuder på dans, på passion och rivalitet. Där en så här konservativ miljö möter de här unga människornas livslust och livskraft. Den tyckte jag var superbra. Ja, och den var ganska kontroversiell också. När den ja, kom igen, precis, alltså. Precis. Härligt. Väldigt, väldigt välspelad liksom, med de skådespelarna. Sen tänkte jag faktiskt, jag såg en dokumentär nyss. Som heter Mr. Gaga, som handlar om en stjärnkoreograf från Israel som heter Naharin, och han har skapat en egen dansstil som heter just Gaga. Det var också jättefascinerande att se de här ganska nära varandra, det är väldigt spännande. Har du några favorittips? Ja, jag har just också sett en dokumentär som heter Till min dotter. Det är en journalist i Syrien som, nu måste jag ha mitt fuskelapp här. Hon heter Wad al-Kateb och hon filmar, hon bor i Aleppo och hon filmar kriget i Syrien från studentrevolterna 2012 fram till belägringen av Aleppo 2016. Och under den här tiden så blir hon kär, hon gifter sig och hon får en dotter, Sama. Och dokumentären heter också For Sama på engelska. Hon vill dokumentera det här kriget och hur de lever för sin dotter. Hon är för liten för att komma ihåg sen. Och det här är, jag skulle säga att det som är så gripande, det är ju liksom hur hon skildrar ju livet, att livet på något vis fortsätter. Och hur man försöker att få livet att fortsätta, hennes vänner, hennes familj, hennes man som är läkare. Tills man når en punkt där det inte går heller att fortsätta. Det låter som en jättestark. Ja, den är jättestark. Det är ingen lätt grej att titta på, men den är extremt viktig. Det känns väldigt viktigt att se. Den här blev också, tror jag, Oscars nominerad. Och fick också pris i Cannes, bästa dokumentär. Så det här är ju något man absolut tycker jag ska ta sig tid att titta på. Kanske inte så mysigt, men man kan ju se andra saker också. Har du några mer? Ja, men alltså jag gillar ju lite komedier, tycker jag är kul att se ibland. Och då finns det en som heter The Death of Stalin. Ja. Som är en satir eller komedi utifrån Stalins död och det maktspel som blir därefter. Och att man kan göra roliga filmer om allvarliga liksom, historiska teman blir väldigt tydligt i den. Och det är jättebra så här, amerikanska skådespelare som är helt förklädda så man nästan inte känner igen dem. Den tycker jag var jättebra. Sen har jag en, är det guilty pleasure man säger om de här sakerna som man kanske skäms lite för att man är sådär väldigt förtjust i.
Jag är väldigt svag för Lasse Åberg. Och SOS Sällskapsresan är en av mina absoluta favoritfilmer. Och den råkar jag se nu att den finns ju faktiskt på Cineasterna när Stig Helmer Olsson och hans kompis Olle åker på. De ska fira midsommar men hamnar i en sån här överklassfest ute på en skärgårdsö där det uppstår väldigt roliga krockar mellan dem. Den ligger mig väldigt nära varmt om hjärtat. Jag tror det finns, jag tror säkert på vår generation. Ja. Det har väldigt många så här igenkänning. Precis, precis. Ja. Ja, det är roligt. Det finns inte bara nya filmer utan också en hel del gamla filmer som du sa. Jag vill också tipsa om en film som heter Mot väggen. Det är en tysk film som kom typ 2004, ett bra tag sedan. Och det är ett drama om liksom kärlek och hederskultur. Det extremt omaka paret Kait och Sibel, båda med en turkisk bakgrund, arrangerar sitt eget äktenskap. För Kait, han är en väldigt så här, deprimerad, cynisk, alkoholiserad man som just har ett misslyckat självmordsförsök bakom sig. Och Sibel är en ung, levnadsglad liksom, kvinna som vill frigöra sig från sin väldigt konservativt religiösa familj. Så att de bestämmer sig, vi kan väl gifta oss så jag kan leva mitt liv, tänker Sibel då. Och så gör de det. Men så händer det som inte får hända. Kärlek uppstår på riktigt. Det här är så, det som finns är så här rörande, det är upprörande, det är roligt, det är så här sorgligt. Det är skratt och gråt, hela balletten. Låter jättebra ju. Det finns ju också barnfilmer, inte bara vuxenfilmer på Cineasterna. En film som jag vill lyfta fram, den heter Havets sång och kom 2014. Det är en irländsk animerad film som handlar om två syskon. Det är Ben och hans lilla syster Saoirse. Och Saoirse, hon är inte bara ett människobarn, hon är också en selkie. Alltså hälften barn och hälften säl. Okej, spännande. Och hon har tappat sin röst och för att hon ska kunna rädda sitt selkiefolk så måste hon kunna sjunga havets sång. Så hon och hennes bror ger sig ut på en resa till havet som är väldigt äventyrlig och sagolik. En jättefin animerad film som jag tror kan funka för både barn och vuxna. Så. Ja, fint. Vi har ju också en härlig filmvår att se fram emot. Vad kan man se på Cineasterna härnäst? Ja, men alltså jag ser fram emot att kunna titta på Parasit som är Oscarsvinnaren i år. Ja. Sydkoreanska filmen. Och den kommer upp på Cineasterna. Ja. Snart. Början av sommaren, va? Ja, precis. Det var härligt. Jättehärligt. Jag tänker också på det här franska kostymdramat Porträtt av en kvinna i brand. Ja, men den vill jag också se. Ja, 1700-talsdrama, kärlek mellan två kvinnor, verkar jättespännande. Ja, vad härligt. Vi har att se fram emot. Ja. Jaha, vad ska vi titta på då? Ja, men gud, vad ska vi välja? Jag tänkte den här som du sa, mellan väggarna. Mot väggarna. Mot väggarna, eller en komedi.